26-åriga Caroline bor i Mellerud tillsammans med sin pojkvän Alexander. På vardagarna jobbar hon som undersköterska och pluggar till sjuksköterska. Som person så är jag nog ganska glad, positiv. Jag brukar jobba, träffa kompisar, vara med min pojkvän. Ja, alltså det är typ så det ser ut, tror jag. För Caroline är utseende av största vikt. Hon lägger gärna stora pengar på kläder, tatueringar och läppförstoringar. När hon sen inte har pengar till mat eller räkningar är det mamma som får bidra med lån. Min mamma brukar hjälpa mig med att köpa mat och sådär. Jag är ganska dålig på att hålla i pengar, så då brukar jag låna pengar av henne. När jag nätshoppar så, alltså jag brukar ju alltid ta det på faktura. Så jag brukar inte spara till att jag ska köpa någonting. Men det är inte bara utseendet Carolins pengar försvinner till. Då bilturer till kaféer, hem till vänner och såklart långa shoppingrunder hör till vardagen, lägger Caroline varje månad enorma summor pengar på bensin. Ja, jag älskar ju min bil. Den är ju på leasing. Så på 3 år får jag köra 4 500 mil. Nu på 1,5 år har jag kört 4 300.